Ja, vi får ta den minuten då, för vi kör snabbt. Punkterar på första är inte ens kommit igenom sträckan ens. Man bara, vad fan? Hejsan och välkommen upp till Matchpokalen! Idag är vi i Polen! Den kartan som brukar gå mest bra för mig i alla fall. Vi ser hur det kommer gå. Den lången. Ni vet att Piker har kört, så får vi se när de andra kör. Se hur det ligger till. Det är frågan. Det är lång sträcka. Vi kör på medium. Starts flat left 52. Oj. Right of a crest, don't cut. Good luck. Kan jag få åt det hållet istället? Kom igen. Punktering igen, alltså jag... Ja, vi får ta den minuten då, för vi kör snabbt. Punkterar på första är inte ens kommit igenom sträckan ens. Man bara, vad fan? Vad är för skit jag kan använda här? Tror inte jag ska in där i alla fall. Opens 80.
Wow, vad hände där? Jag blev lite lättare, ser jag. Jag bara för fan inte punktering igen. Det är på vänster sidan. Shit, där kommer jag att förlora så jag bara skriker om det. Jesus. Så länge det är raksträckor så går det bra. Jag ska egentligen ha haft två däck som extra. Det här ska jag definitivt göra mycket snabbare den här banan i alla fall. Vi ska svänga någonstans här. Det är nog det sämsta tiden jag gjort på den här banan. Chicane, va? Upp, jag har fått plats här. Så
Nej, inga fler chikaner för det förlorar så mycket fart på det. Ja, jag ska svänga här. Sämsta tiden någonsin jag har gjort på den här banan. Sämsta tiden någonsin. Fan. Jag undrar hur många däck jag egentligen har kvar. Fan, höger sida ser bra ut i alla fall. Det är vänster sida som man inte får se. Man bara, även om inte pigga kraschat där, pappa. Jag kommer inte väldigt nära där, pappa. Nej. Ska egentligen ha sett replayer, men nej. Alltså jag blev det var bara någon kollision som var mitt i vägen där. Bara, det var ju helt öppet. För nej, jag ska ta ditt däck, pappa. Fasiken. War. Jo, det kan jag slå vad man till. Vi kör på softisar. Och vi kan reparera allt, det är bra. Inget blir differential eller G-boxen, växellådan. Det är här okej. Okay. Regn också. Se det här går. Sen är det regn. Extra long, 60. Good luck. 5, 4, 3, 2, 1, go. Front crest, 50, 6 right, into 6 left over crest, extra long, 60. Keep right over crest, caution slow, keep right over 50, turn, 1 left, unseen. Front crest. 50. Keep left of a jump. And keep right into caution. 6 left of a long of a jump. Tightens 4. Into 3 right long. Opens of a crest. 80. 6 left of a crest. Extra.
fast into six left, extra long, tightens five. 30, four right of a crest, narrow, 70. Five left, tightens narrow, and six left of a jump. Into five right long, tightens three, don't cut tarmac. Caution, 30 to chicane, left entry. Oh, squeezy, squeezy. 30, turn, 4 left, tightens gravel, into 5 right. Into 6 left, 120. 6 right to a crest long, 50. Crest, and 5 left, and 6 right. Into 6 left long, tightens, keep middle of 150. Six right, extra long, opens, keep right of a big jump. Caution, 80. Keep right of a jump into four left of a crest, tightens. Into six right, opens, 30. Crest, into four right, opens. Flat left of a crest, 50. Keep middle of a crest, jump. Oh shit, trip! Och sen... Inte en punktering kommer snart. Kom bort från kanten, Jesus. Crest and six left, opens, keep middle of a crest, jump. Into big jump, into six left, 50. Six right, 50. Jump, and jump, 50. Six right, opens long of a crest, to slow tarmac, 50, turn, one left. Opens and don't cut long. 60, don't cut two right around bail. 50. Don't cut one right around bail. Into turn, don't cut one left, cobble slippy. And hip in left, don't cut. Into three right, three left slippy. Don't cut three right opens long. It's slippy! Nice! 70 to stop. Oh, her bullet. Fem minuter, kom egentligen upp på fyra egentligen. Under fem av folk man har gjort det här. Det är tredje banan nu då. Nu blir vi väl typ tillbaka va? Där du. Och så är det natt också. Nej, vi håller på soft. Jag kommer säkert få punktering på den här. Det ska inte få boende med. Starts flat left 50, turn, 6 right of a crest, don't cut. Good luck.
5, 4, 3, 2, 1, go. Flat left, 50, turn 6 right of a crest, 6 left, 50, flat middle of a crest, 80, keep middle of a jump, 50, 4 right narrow, 80, keep middle of a crest, 50, 6 left of a jump, long, tighten, so crest, jump. Ja, punktering. Igen. Får vi göra den här skiten då? Stann bilen. Men stann! Jävla skit. Jäklar vilken skitdäck vi har fått. Jesus! Den här tiden gäller inte överhuvudtaget, det kommer gå helvete den här. Så brukar alltid gå bra på den här kartan. Man bara, Men för helvete då. Jag kör inte tillbaka i alla fall, det märker jag nu, för där kör du i... Oh shit! Det känns som att det är på väg att bli punktering. Igen! Jag gissar på det fram höger. Men nu känns det som att vi tappat hela, för hela sidan där. Jag ska komma i mål. Jag ska inte komma sist i alla fall. Det är klart som är säkert. Vi blir lite lättare nu i alla fall. Shit, så länge det är skarpa kurvor som det här är, pappa.
Vi ska inte vara över 10 minuter på den här kartan i alla fall. Ja, vi kanske förlorar kraft, det var han nu sa. Jag har under 10 i alla fall, men det är typ sämsta körning hittills på den här kartan. Oj! Hela bästa sidan! Oj! Stackars kartläsaren. Det kommer inte gå bra, nej. Men vi skiter i den. X. Är det någonting vi verkligen behöver? Nej, vi behöver ingen växellåda i alla fall. Mot exhausten behöver vi inte. Då kan vi egentligen ta... Quick fix på växellådan. Eller för det, då är motorn. Det är jag säker på, ja. Efter det. Vi tar två. Jag kommer inte varför. Start and turn one right Titans gravel into four left long. Good luck. 5, 4, det var en lång också, det tänkte jag inte på. Extra, extra long. Bara, yay! Punktering. Nej, inte än.
Nej! Deal, vad gör du? Du ska hitåt. Någonting har gått sönder, jag vet inte vad. Shit! Jag vet inte hur han kunde snurra... jag ska ner här! Inte punktering. Oh, fan. Jag reparerar den då. Så. Det var en jävla skylt. Kom igen! Snabbare! Into gravel, fight right, opens 70. Crest, into fight left, opens of a jump. And keep right of a jump, extra long. 150. Caution slow, keep middle of a jump, 30.
Men alltså kom igen, lägg i backen. Holy crap. Det är någonting som läcker. Vet inte vad som läcker, det är någonting som pysar. Jag behöver en ny bil, känner jag. Bye. Ja, som sagt, det är flera stycken som ska köra, så att man bara well, funny. Sämsta körningen hittills på Polen. Nästa gång kommer vi åka till Skottland. Woohoo! Får vi se hur det går. Det kan nästan inte gå sämre än period i Grekland i alla fall. Som sagt, vill ni se mera, tryck på subscribe-knappen nedanför. Tryck tumme upp eller tumme ner. Vilka ni gillar. Kör säkert, syns vi nästa gång. Glöm inte att följa alla sociala medier där nere. Så, bye bye!